Hej allihopa, jag heter Jack. Under pandemin gör vi alla bäst för att hålla alla säkra. Om du får kontakt för att din vaccin, vi räddar dig att ta denna stega beställning för att hålla dig, din familj och gemenskapa säkra. Följ riktlinjer, bo hem, skydda NHS och spara liv. Tack så mycket. Hej då!